Hyper! Här, vänta. Kaffe! Vad fan är det? Sluta härma mig! Jag springer som du gör. Ilma, vänta! Vänta, jag ska visa hur jag springer. Vänta, Det är konstigt. Vänta. Hon ser ut som en fågel. Nej, jag kan. Slut. Åh, nu blir jag smutsig säkert. Synd om dig. Jag vet. Här, ge mig. Ge mig.